Grymt bra! Och så testar vi vad som har hänt med musklerna. Så bär jag! Ja, tack så mycket för att jag fick låna dig. Varm applåd till Linda. Stort tack Johan för att jag fick komma och vara med på den här morgonen. Den absolut största insikten jag kommer att ha med mig är just den här kraftfulla övningen där jag skulle prata ner mig själv. Hur det kunde kännas så starkt i hjärtat. 3 gånger T. Nycklar till hållbar framgång och bättre resultat. För det kan ju vara så att du har varit på någon föreläsning någon gång som du har tyckt har varit riktigt bra. Har det hänt? Ja, man har känt energi och inspiration och massa nya tankar och idéer. Och så har man kommit hem och så har man gjort som vanligt. Det är någon som känner igen det beteendet. Ja. Så min utmaning till dig här och nu idag är att ta med dig någonting som gör skillnad för dig. Så kvaliteten på din kommunikation avgör förmodligen kvaliteten på ditt liv. I Sverige, där är 14% av medarbetarna på svenska arbetsplatser engagerade i jobbet. 14%! 75% är oengagerade. 11% är så aktiva motarbetare. Och det är ju inte människorna i sig som är problemet, utan det är hur vi leder dem. Eller oss. Hur vi ser på livet, hur det här samtalet med oss själva låter. Har du haft en röst i huvudet någon gång? Ibland är det inte vår bästa hejaklack, eller hur? Våra hjärnor, de kan inte skilja riktigt på fantasi och verklighet. Så om vi säger någonting tillräckligt många gånger så tenderar det att bli sant för oss. Och ställer vi så här begåvade frågor som till exempel, vad är det för fel på mig? Då blir ju listan av fel ganska lång, eller hur? Är det någon som på allvar tror att jag blir mycket bättre om jag aldrig tränar? Vem har sålt in det på den formeln? Titta på en elitidrottare, det är så här, träna, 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 match, träna, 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 match. Självklart. Vi då? Match, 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 off the work. Match, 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 bonde söker fru. Så det har blivit mitt mission, att göra världen lite mer orange och att hjälpa människor kommunicera bättre, både med sig själva och med omgivningen. Och vill du ha mer te så är du varmt välkommen att prata med mig, så ska jag göra vad jag kan för att göra livet lite mer orange. Jag heter Johan Dahl. Tack för din uppmärksamhet. Tack. Tack så mycket. Wow. Wow, tack så mycket.